Kära hjältinner, kära väninner, kära systrar. Jag som ska brandtala skriver nu ett brev till er som är här i denna arena idag. Från mitt tjusiga rum, det som är nästan lika stort som min lägenhet, på 11:e våningen på konferenshotellet där jag blickar ut över Malmö. Och ja, jag adresserar er i femininum. Inte bara för att i en värld av han och hen så förblir hon som är märkt av femininitet, det andra, det underordnade, det oviktiga. Utan för att jag vill insistera på att frågan om femininitet är och förblir en öm punkt och en central feministisk fråga. Om en skev och skavande, queer och krävande, och den präglar våra relationer, även i det här rummet. Jag gör det för att jag vill citera en annan fake-blondin, Marilyn Monroe, som en gång sa: kvinnor som önskar jämställdhet med män saknar ambition. Min blonda ambition förblir att bebo och förändra relationerna, vårda relationerna i Venusdeltat snarare än att fokusera min energi på dödsstjärnan Mars. Och se feministiska världar inte som andrum, tillfälliga nödvändigheter utan som meningsfulla världar där relationer, arbete, kärlek, passion och konflikt pågår. Detta är mitt nu, detta är min framtid, detta är min everyday action. Jag tänkte först att jag idag skulle tala om hur det vibrerar just nu av feministisk vilja, av längtan efter sammanhang, om de feminister som jag möter varje dag på jobbet och i aktivismen och hur vi oförtröttligt arbetar för att sätta stopp för den fasansfulla europeiska utvecklingen mot allt mer fascistoida och nationalistiska tankar om vilka som hör hemma och vilka som inte gör det. För det är bara feminister som pratar om de här frågorna. Jag ville prata om hoppet, om hur vi brinner av passion och lust och glädje och hur detta är en otrolig kraft. Men just nu, när jag skriver det här brevet, när jag har sett salen där jag ska tala, så vill jag mest åka hem. Jag tänker bara på vad det är som rättfärdigar att jag ligger här i en säng som är betald för att jag ska tala i 12 minuter, medan den andra sängen står tom och folk betalar 800 kronor för att höra på mig och andra som bor på det här hotellet. Är det någon som behöver en säng ikväll? Vad säger det oss om feminismens former och framtider så som de formuleras här? Sen jag kom hit igår har jag tänkt på alla som inte är här, alla som är på en festival några hundra meter härifrån som är byggd på ideella krafter och som är gratis. Jag har tänkt på allt otroligt arbete som krävs för att skapa villkoren för att jag och andra ska stå här idag. När feminism och jämställdhet blir till en kostbar mässa, vackra broschyrer, puss på kinden, mingel till enskilda talarinner, gärna världsstjärnor på storbildsskärm, då tycker jag vi redan har låtit feminismen få en riktning som jag är minst sagt ambivalent inför. Okej, vi tänker oss nog att en brandtalarinna ska entusiasmera. Hon ska ge oss riktning, generera starka känslor som leder oss till handling, inte vara en glädjedöderska. Men jag är en grogghagga mot strömmen och att brandtala kostar och det kräver att du brinner. Och visst, jag brinner, inte bara av svett och nervositet på Melodifestivalscenen här. Jag brinner av en hyperempatisk, högrest, högutbildad högfärd. Inte över att få vara utvald för att stå här, för det kunde många ha gjort, utan över att få bebo och förändra den här världen med andra feminister, studenter, kollegor, lärarinnor, forskarinnor. Jag brinner också av ilska över att vissa saker aldrig tycks förändras, som till exempel det faktum att kvinnans maktrelation till mannen alltid överordnas hennes relationer till andra kvinnor. Att kritisera sitt sammanhang, vill jag påpeka, är inte att förråda det, det är att uttrycka engagemang. Vi förändrar världen genom hur vi gör det här tillsammans. Instruktionen för det här var att vi skulle blicka framåt och fokusera på strategier, krav, lösningar för ett jämställt samhälle. Och därtill så skulle jag absolut inte fastna i att beskriva de problem som finns och allt som inte fungerar som vi vill. Problemet är att jag kan inte blicka framåt utan att reflektera över vart vi står, varför vi är här och vilka som är här. Jag kan inte komma över någonting som inte är över. Och ja, för mig handlar det om vilka som formulerar visionen, om vad feminism är och vilka frågor det ska handla om. Så låt oss först och främst begrunda vad vi menar med det nordiska och varför vi överhuvudtaget klär feministisk politik i geopolitiska termer, tillskriver varandra oss och oss själva nationell identitet. Det vill säga varför vi ägnar timmar åt nationella och regionala jämförelser och vad det får för konsekvenser i det fascistiska Europa. I was asked to speak in Swedish, but Swedish, while it may be called Scandinavian, is not Nordic. It's the very presumption that it is and that everyone who occupies Nordic space will understand. That is, to my mind, an extension of the very Swedish colonial and imperial history, at least regionally speaking, that we keep denying.
And all my Finnish colleagues will agree with this. I cannot presume that everyone in this room who lives in a Nordic space understands Swedish. This is the first problem, and it's not a new problem. It's as old as the very idea of Nordic feminism that takes as its starting point our so-called commonality. Well, let's see. Is it race? Is it culture? Is it language? Is it religion? Is it politics? I don't know. Do you? This is the pompous idea of our own feminist perfection. I want to know what this commonality is in 2014. We're based in Malmö, a city where 50% of the population has its roots outside of Sweden. Why is Swedish feminism still so overwhelmingly white? We're talking about a feminism in a time when fascism and racism is growing rapidly in Europe and in the Nordic region. But who is doing the talking and in what language? This is what we should be concerned with. Let me say this again. We should be concerned with fighting racism, nationalism, and fascism. We should be listening to the echoes and the sounds of the marching on the streets that is happening all over as we speak. We should not only be concerned with global inequalities as a whole, but how those are being expressed right here, including in this room. And we should be concerned with what is being said in the name of feminism. To say that this is the most gender equal region in the world is neither true nor an innocent statement. This we all know. Så låt mig påpeka det uppenbara. Jämställdhet handlar ytterst om maktrelationen mellan mannen och kvinnan. Det är en politik som fortsätter att förutsätta att två så tydligt definierade och avgränsade kategorier att de inte bara framstår som lag rosa och lag blå tävlar med olika kompetenser utan att de faktiskt ibland nästan är olika planeter. Det handlar alltså om att göra det möjligt för män och kvinnor att leva tillsammans och arbeta tillsammans. Det förutsätter dessutom att heterosexualiteten är både problemet och lösningen. Det handlar inte om att förändra den ekonomiska politiken eller bekämpa rasismen. Det handlar inte om ojämlikheterna i de samkönande relationerna. Det handlar inte ens om att ifrågasätta heterosexualiteten. Det handlar inte om att ifrågasätta vad som gör kvinnor våldtäktbara utan bara att säga till män att de ska sluta våldta. Det accepterar ett hierarkiskt samhälle och sätter i bästa fall sin tilltro till något som vi kallar kvinnligt och som per definition vi tycks tro kommer att förändra företagen, arméerna, organisationerna, staterna till det bättre bara det kvinnliga får lite mer utrymme. Nu ska jag vara lite hård. Det här forumet tycker jag är det yttersta beviset på att det inte är fallet. Det följer samma struktur som de flesta organisationer och sammanhang av det här slaget och det utmanar inga strukturer. Den villkorar deltagande ekonomiskt, det bygger på hierarkier och expertis, det stänger ute och det bjuder in. Så låt oss tala klartext. I en kapitalistisk värld kan allt verifieras. Det gäller våra kroppar, våra könsceller, våra barn, våra framtider och även våra feministiska idéer. Låt oss minnas att den feministiska branden som ger upphov till bland annat brandtal och manifestationer inte är en brand och inte en brand och inte någon brand alls. Att ägna sig åt normkritik är inte reducerbart till att patentera koncept och metoder och göra broschyrer. Det vet alla vars kroppar förblir de som de privilegierade i bästa fall vill ryggdunka och omfamna, men oftast utan att göra avkall på sin egen position. Att stoppa det ordinära och exceptionella sexualiserade våldet eller att definiera samtycke kommer alltid att kräva långt mycket mer än lagstiftning och handlingsplan. Det vet alla som överhuvudtaget någonsin har varit intim med någon, för att inte tala om naken eller sexuell. Och att definiera sexuella trakasserier kräver också att vi definierar relationer och vad som är acceptabelt, vilket alltid handlar om föreställningar om feminitet och sexualitet. Att feminitet säljer och är en resurs är knappast en hemlighet. Men varför ses vissa former av feminint kroppsarbete och vissa kroppars feminina arbete som mer problematiska än andra? Ett nytt sätt att handla skulle för mig vara att ge upp tanken på att vi behöver nya strategier. Att sluta tro att det är strategin det handlar om. Att vi behöver hitta nya argument, skapa nya planer, dokument och kräva nya lagar. För vi har redan så otroligt mycket kunskap och kompetens, men vi verkar höra så otroligt dåligt. Eller kanske lyssnar vi så otroligt dåligt. Kanske handlar det i själva verket om något mycket enklare. Ett motstånd mot feminism som fenomen, men också ett inomfeministiskt motstånd mot kritik av vissa strategier. Vi vet nämligen att väldigt många strategier fortsätter att utgå från erfarenheter, drömmar, visioner hos kvinnor som tenderar att tillhöra majoriteten och normen. I vårt nordiska fall förblir det den vita, heterosexuella, bemedlade, funktionsdugliga, genusnormativa och inte alltför gamla normen som bestämmer och som ofta gör sig förespråkarinnor för oss alla. Och jag älskar Berit Ås härskartekniker, men de används ofta feminister emellan också. Låt oss inte glömma det.
Varför ska vi då bry oss om feminitet? Och nu har jag tappat kollen på tiden här, men jag antar att Moa kommer att bråka med mig alldeles strax här. Varför ska vi bry oss om feminitet? Jo, jag ska fatta mig väldigt kort. Feminitet som problem, som källa till underordning, sexualisering, objektifiering, skam, rädsla, konkurrens, hierarki, resurs, värde, har gett feminismen sitt existensberättigande. Och för att vår oenighet kring dess ursprung, definition och betydelse har skapat väldigt många av feminismens ömmaste punkter och konflikter. Det är också som alla postkoloniala socialistiska feminister visat, framförallt det vita borgerliga feminitetsidealet som ända sedan rösträttstiden har varit ett problem för vit feminism. Det är det vi ska försöka komma bort ifrån att definieras av. Det vill säga, så otroligt mycket av kvinnofrågan, för att inte tala om jämställdhetsfrågan, har handlat om att ifrågasätta föreställningar om kvinnan som passiv, hjälplös, moderlig, känslomässig, oförmögen till fysiskt arbete, icke-intellektuell, och visa att hon minsann kan hon också. Det har handlat om att ta avstånd från aspekter som främst varit knutna till en vit bemedlad, det vill säga överordnad feminitet. Föreställningar och kvaliteter som vi redan sen Sojourner Truths klassiska tal Ain't I a Woman 1850 vet inte har varit eller är tillgängliga eller ens intressanta för alla kvinnor. Nästan alltid knyts feminitet till kön, vilket innebär att transkvinnor förmodas vara oförmögna att relatera till en kvinnlig erfarenhet och att det för vissa feminister till och med förkroppsligar fel sorts feminitetsideal. Det här är en logik som gör en rad queera frågor omöjliga att adressera. Trots att det finns en tydlig linje av postkolonial och antirasistisk kritik av kvinnan som kategori, ända sedan Sojourner Truth, och trots att ras är en fråga för oss alla, så representeras vithetsnormen i feminismen om och om igen ganska bokstavligen genom fokus på kön och reproduktion av nationen, rasen, idéerna och systerskapandet. Samtidigt så präglas oerhört mycket av det ömma, affektiva och svåra i relationer mellan feminister av precis hur feministiteten levs och känns. För vilka är den en resurs? I vilka projekt? För att uppnå vad? Audre Lorde har påpekat att det är inte skillnaderna mellan oss som är problemet. Det är förnekandet av skillnaderna och de konsekvenser som det här får. Och det är det som vi måste fortsätta att prata om och analysera. För när vi riktar vårt feministiska begär mot Venus, när vi tänker på feminiteter i pluralis, i variationer som alltid är fler än en, då öppnar sig Venusdeltats oändliga rum. Och vi som rör oss där är fjollträskdjur, sissis, slampor, systrar, skökor vars bäst före datum alltid är för kort. Och även om vi ombads täcka över vår brist av penis och fallos och gav kartan över rädslans geografi och fick uppmaningen att tiga i församlingen och alltid invänta eskort, så varken vill eller kan vi vänta längre nu. Vi vet att avund är ett nödvändigt shit för en kamp om resurser, trots att det finns mer än nog. Feminismen, som jag vill förstå, den sätter feminiteter i pluralis i centrum. Och nu så kommer jag bli bortkastad härifrån. Nej, du kommer få ett glas vatten. Tack, för du kämpar så jävla bra. Mm. Ulrika Dahl. Vi förändrar världen genom att förändra vår relation till feminitet i oss själva, i våra relationer och rörelser och i världen. Tack.